Paddel är idag en av Sveriges största växande sporter och den utövas av hundratusentals människor runt om i Sverige. Därför har vi valt att starta Balin UF som säljer paddelbollar med tillhörande grepplindor. Och det som utmärker oss är att vi även säljer till företag och då erbjuder vi gratis tryck runt rören med deras egna logga på som de sen kan använda som en marknadsföringsvara. Vårt pris per paddelrör är 69 kronor styck. Och om ni bara vill köpa en linda så får ni betala 19 kronor styck. Våra bollar är testade av toppspelare inom paddeltennis. Vårt billiga pris gör att paddeltennisen är tillgänglig för alla människor. Det är just därför man ska köpa bollar av Balin UF. Balin always win, kom ihåg det.